el bacentinillo, Ferencla, que viajar. Tri, upoitil. Tri plus 2x. Adarme tri upoitil 2x. Dividarme tri upoitil 2. Adarme x. Subtraherme tri upoitil x. Bryta ut så har vi 3 upphöjt till 3, multiplicerar med 3 upphöjt till 2x, adderar med 3 upphöjt till 2x, dividerar med 3 upphöjt till 2, multiplicerar med 3 upphöjt till x, 3 med 3 upphöjt till x. Då har vi gemensam faktor där uppe, som ni ser där, den går utanför parentes, 3 upphöjt till 2x, och innanför parentes är 3 upphöjt till 3 som är kvar. Addera med 1. Det är bara 1 som är kvar. Multiplicera med 1 om man säger så. Det är samma sak också här. Därför att i täljaren så har vi gemensam faktor också. Har vi 3 upphöjt till x. Så har vi 3 upphöjt till 2. Subtraherar med 1 istället. Så har vi den här nu då. Den där med 3. Så har vi 3 upphöjt till 2x. Minus x. Och sen multiplicerar med 3 upphöjt till 3 är 27 plus, 8, plus 1 är 28. Sen 3 upphöjt till 2 är 9 minus 1 är 8. Så har vi 3 upphöjt till x. Multiplicerar med, om vi dividerar det med 4 kanske, så har vi 7. Halv. Så har vi 7 halv. Multiplicerar med 3 upphöjt till x.